chest to chest. Hej snälla hoppa, i den här videon tänkte jag göra mina januari-favoriter. Så då börjar vi! Till fashion så har jag gillat de här tofflorna, som ni kan se. Och de är så himla sköna. De har jättemjukt material där man ska ha foten i. Och ja, jag fryser väldigt mycket nu under vintern och så. Och då har jag liksom, när jag kommer hem från skolan har jag satt på mig de här. För jag vill liksom bli varm helt enkelt, för det är så kallt ute och så. Och de är så sköna. Och jag bara älskar dem. Så det är mina första favoriter nu under januari. Och sen så har jag mina mjukisbyxor. Och de är från H&M tror jag. Om ni undrar. Och de här har jag alltid haft efter så här skolan. För jag vill liksom inte gå runt med jeans eller tights. Harry! Jag såg min granne bara överkropp. Du vet inte hur. Ja. Då är de här mjukisbyxorna då. Och de här har jag haft så här efter skolan. För jag vill liksom inte gå runt med jeans och tights. Jag tror jag sa det innan, men då sa jag det igen nu. Och, åh, jag bara älskar dem. Alltså, ni vet inte. Jag har levt i dem och så. Och sen så, till skolan och så här vill jag liksom inte ha jeans. Jag har aldrig tittat om jeans. Så då går jag runt i tights. On my school day. I Sverige. De är svart. Såklart. I love them liksom. Till nagellack så har jag de här två. Och de är från Essie. Och jag bara älskar dem. Den här blåa heter Avenue Maintain. Och jag har dem på mina naglar just nu. Och jag bara älskar den här färgen. Alltså det är min favorit blå färg på naglarna just nu. Alltså jag bara älskar den här färgen. Alltså camera don't do it justice. But I think you understand liksom. Och sen nästa är en rosa färg. Den ser ut så. Och den heter Pink Diamond. Och den här fick jag i julklapp. Så ni vet. Och den är jättefin så här ljusrosa färg. Och om man liksom inte vill ha så mycket färg på naglarna. Så är den här väldigt fin och naturlig så här. Och jag bara älskar den. Jag kan börja och visa mina hårprodukter som jag har gillat. Och först är det här Batiste torrschampot. Och ni vet att jag bara älskar den här torrschampot. Alltså seriöst. Den luktar gott. Och den gör så att håret blir fräsch. That's why I love it so much. Okay? Och jag bara sprider på den när mitt hår ser fett ut. Så bara gnussar jag in det i håret så här. Så blir den. Mitt hår, bra, okay. Sen så har jag det här hårsprayet från Proffs. Och den här har jag använt nu när jag har liksom sovit i flätor, tagit ut flätorna. För jag har sovit två flätor. Och då använder jag det här sen. Efter jag liksom har tagit ut det och så har jag lite, gjort lite så här lite messy liksom. Då använder jag den här för vågorna eller vad den är. Alltså det man får när man fläter håret. Såna här vågor, ni vet. Så då har jag använt den här. Och den är otroligt bra på att hålla. Vet du det? Hålla. Lockarna, vågorna. Vågorna. Under dagen. Så den här har jag gillat. Och sen till lukt så har jag först det här handkrämen från. Men den här har jag i alla fall gillat. Alltså, den är så himla bra för att liksom moisturize my hands. Och sen så luktar den otroligt gott också. Så jag är liksom, om ni har torra händer, så köp den här. För den kostar typ bara 40-50 kronor på Kicks. Och det är såklart värt att köpa den här. För den är så himla bra. Så den här är jag älskar. Sen hörni, så fick jag den här i julklapp. Det är Victoria's Secret Paramist, oh my god. Okej, okay, Moonlight Dream there. Yes. Och den luktar otroligt gott. Jag vet inte. Jag är jättedålig på att beskriva sig lukt. Men
luktar så här typ vardagligt och fräscht. Och den här har jag haft så här på skolan för den liksom luktar liksom inte så här för festligt eller vad man ska säga. Och det gillar jag med den här. Jag bara älskar den här. Den är min själsfrände-lukt under skolan. Men sen så har jag Love Spell där bak. Och den är min själsfrände under helgerna. För den är mer så här festlig och den kan jag liksom ha när jag går runt i terrassen med mina kompisar och så. För då luktar jag jättegott. Men jag luktar gott när jag har den här också, men ja. Så den har jag gillat. Till sminkborttagning så har jag först gillat den här. Och den är från Garnier. Och det är så här makeup remover wipes tror jag det heter. Correct me if I'm wrong down below. Okay. Och det är snart slut i dem. Och jag bara älskar dem. Alltså det tar bort sminket otroligt bra. Ett liksom jag har så här tvättat igenom så här ansiktet med tvål och vatten. Så brukar jag ta den här så här runt hela facet och så här in på halsen. Men den här har jag gillat. Och sen till ögonen så har jag gillat den här Gentle Eye Makeup Remover. Och den här köpte mamma till mig. För jag var jättestort behov av sånt här typ i somras. Eller jag vet inte när det var, före sommaren kanske. Och ja. Den är från apoteket i alla fall. Och den är jättebra för att ta bort så här ögonsminket så här efter jag liksom har tagit tvål och vatten och gnussat så här. Så tar den bort resterna som inte jag fick med tvål och vatten med det här. Alltså det är helt otroligt. Till smink så har jag först gillat den här mascaran. Alltså jag har visat den här förut så jag kommer inte gå in djup på det. Men alltså jag säger så här jämt att borsten till den är otroligt bra. Ni ser. Ni ser. Och alltså den så här mina förlåt. Mina vad heter det såna här ögonfransar heter det. De blir så här tjockare eller vad man ska säga av den och jag bara älskar den och den ger liksom en naturlig. Och sen så har jag gillat det här läppstiftet. Jag tänkte öppna den och visa först men det kunde jag liksom inte för jag vill liksom visa det här först. Och den heter 60 Ballerina. Där har vi den. Ja, ja. Och den är jättefin. Vänta, nu kommer jag tillbaka. Den är jättefin rosa färg som ni kan se. Och den är så himla naturlig. Och jag liksom har den här när jag liksom en outfit som passar till det här läppstiftet. För man kan liksom inte ha den tröjan som jag har på mig just nu till den här rosa för det går inte för det blir fult tycker jag. Så den här brukar jag ha när jag liksom har typ kanske typ något blått på mig kanske. Ett exempel bara. Och jag bara älskar den här för den ger så här naturligt rosa läppar. Och sen till mina finnar så har jag använt den här concealern från Max Factor och alltså det står så här att den är Master Touch Under Eye Concealer. Men jag tycker inte den är bra till så här, att ha under ögonen. För det, jag kan inte ha den till det. För det hjälper inte. Så jag använder den till mina finnar. Som jag sa innan. Och den täcker alltså bra. För att vara en sån här concealer. Och jag lägger på det på mina finnar. Sen så typ duttar jag mina fingrar på där. Så syns nästan inte hela. Och sen hörni så har jag hittat den andra lippbalmen från H&M. Ja. Den lippbalm vanilla stod det i alla fall på den. Och den moisturize my lips like a baby, you know. Yeah. Och den här lägger jag på innan jag börjar med mitt andra smink så liksom hinner så här moisturize my lips during my face and eye makeup. Och åh, den är så bra. Och sen till sist men inte minst så har jag den här från Luminé Tinted Lip Balm.
Och den har jag, alltså den är jättenaturlig färg. Och då tar jag den här och bara... Nej, inte här nere. På läpparna så här. Där jag på det där så det ser så här mer naturligt ut. Sen till min favoritlåt och film så har jag först låten. Och den heter Let It Go. Och den är från filmen Frozen. Och jag bara älskar den låten. Alltså... Det är så bra. Och sen så filmen som jag har gillat att kolla på den här månaden är Frozen, Frost. Och åh, den är så bra. Åh, jag har kollat på den 3 gånger redan. Åh, kolla på den. Hoppas ni tyckte om videon och kommentera gärna videoförslag och gilla videon. Så syns vi nästa gång. Hej!